Enkelt, rakt, ärligt, personligt för att det ska vara trovärdigt. Vet ni vad det här är? 70-20-10. Det finns mycket forskning kring detta. Det finns naturligtvis olika satser på det här. Är det 75, 10 eller vad är det? Många hävdar 5. Vet ni vad det är? Det är kroppsspråket, det är rösten och innehållet. Speciellt i TV om du blir intervjuad måste du tänka på detta. För att med tanke på vad de säger att går man nu ut från det här rummet så har ni redan hunnit glömma 75% av det jag har sagt. Så då är det ju faktiskt viktigt vad man säger. Sen har vi ju det här mot oss med sociala medierna, att där är ju bara innehållet. Och då är det ju ännu viktigare. Ännu viktigare vad man skriver. Orden, vilka ord du använder. Hur pass känsloladdade de är. Detta är bland det viktigaste som finns egentligen. För det är utifrån det du utläser. Det är där utifrån det du blir bedömd. För redan när jag öppnar munnen, jag kanske inte ens hade behövt öppna munnen. Ni hade redan dömt mig utifrån den jag är. Det ni ser. För hjärnan är ju så här så att det är som en byrålåda, säger jag. Vi reagerar med att dra ut en byrålåda och säga nej, så var hon inte. Så här var hon, jag en sån där typ. Ja, och det här sån, där stämmer inte in. Man har ju fördomar. Det är utifrån det vi ska kunna överleva. Det är det vi har med oss från stenåldern. Du vet när man kommer där. Vad är det för en? Och så kommer man till klubban. Är det en fiende eller en vän? Jag slår ihjäl honom eller inte. Det är lite grann så. Övrigt. Men detta här